Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på Minecraft på min kanal. Idag fortsätter vi, påbörjar vi det som sagt det jag sa i slutet utav då förra klippet. Och det är att lägga igen här. Markera av, bara för att det ska slippa gå åt så jäkla många svampar. Så gör jag så här så går det åt kanske cirkus 3-4 svamp per hål, om man då får dem i exakta rätta, om man säger. Vi gör då så faktiskt för att slippa, eller vänta, nej, vi kan faktiskt göra så. Just det, jag måste reparera min spade också. Så ja, det är fortfarande 1.12 vi kör med. Och så vad blir det? Vad var det jag skulle säga nu? Åh, det försvann helt och hållet. Vad var det jag tänkte på? Nu står det helt still. Ja, sen så kör jag ju som sagt med 90GQs och vad det heter så mycket som Live Default Pack. Så för han som gjort 90GQ-packet, han har uppdaterat det nu till 1.12. Eftersom jag hade både för 1.11 så nej, de släppte, det hade jag aktivt när de släppte då uppdateringen för 1.12. Sen körde jag med det och sen såg jag att man behöver uppdatera det. Så det släpptes då som sagt. Dan släppte de nog faktiskt. Släppte han faktiskt uppdatering för Resopacket. Så det är i alla fall då som sagt snart klart. Vänta, det blir väl typ 3 rutor till kanske? Eller 3, ja det blir nog 3 i alla fall på den längan om man säger. Så, och sen ska vi igen där då. Och sen är allt är färdigt, ja då är det bara och när man har tömt allt. I och för sig jag tömmer bit för bit och så tar jag väck gravel för gravel. Bit om man säger då. Så hopp. Där tog grävlet slut givetvis. Så. Det var fel låda. Det var fel låda. Hallå, ja. Så. Nej. Så. Ska vi se vad vi höll på någonstans. Var väl då typ. Vi bara landar typ där så länge. Sen. Här var vi i alla fall. men det var... Jo. Det var här, ja. Vi lägger igen här vid. Och sen då... Ja, det blir då 4 rutor utav den jättestora. I alla fall. Så jag tänkte att... ja, vi behöver ju som sagt få detta gjort. Så jag tänkte, ja, då kan vi lika gärna ta och starta en inspelning. Som, ja, starta inspelning och sen spela in det. Tänkte jag faktiskt. Ja. Så detta är ett projekt som kommer då som sagt ta tid, eftersom bara att tömma vattnet tar x antal timmar. Jag har väl kanske med det som är tömt, det är rätt mycket. Och vad har jag hållit på med det i typ en dag kanske? Och det är dubbelt så mycket. Det är typ lika mycket kvar ju. Så det kommer ta tid. Och nu satte jag ett block fel där. Jag misstänker att vi behöver snart ner och hämta då som sagt mer block. Men vilken jäkla tur att man då har som sagt i lytan. Annars hade det inte gått. Nej, för då jag sprang faktiskt. Oj, så här hade jag egentligen inte behövt göra, kom jag ju på. Först sprang jag då som sagt upp och ner för den där trappen. Det var fel lådan. Ja, här. Oj. Här hade vi då mer gravel. Ja. Jag kan säga en sak, det gick inte. Hamdan, det gick inte så lätt att då starta från marken. Inte som nu. Jag har till och med fått in ett stycke bläckfisk. Bläckfis. De har inte varit här innan. Ja, och sen när jag är färdig med farmen, för då kan den farmen. Den är sjukt effektiv. Farmen finns faktiskt på 90GQ. Och det är Mamba Jamba eller något sånt, har jag för man hette, som har gjort den. Det finns en Tortail på YouTube. Jag har suttit och glott på den, men just nu det första är att bara tömma på vattnet. Så det kommer. Och sen så kommer det gå åt lite redstone och farmen. Så då. Oh. Är rätt mycket. Ja, jag har grävt väck en hel del med gravel. Och nu lägger vi till dig typ lika mycket som redan är då, som sagt, bortplockad. Känns det som i alla fall. Ja. Och sen då har vi denna lilla platten kvar. Så. Men, aha, just det. Hallå. Nu trycker jag på glaset för att få fram blocket. Och sen, det händer inget. Sen kommer man bara, just det. Man ska klicka på mushjulet på gravelet för att då få upp rätt. Där och sen då så. Oj. Nu satt jag bara och räknade ut lite här igen. Vi talar. Oj. Vi talar och då gör denna och här vid. Ja, där också då. Och sen säger vi faktiskt adjö för idag, hade jag tänkt. För det blir alldeles utmärkt. Just det, och så har jag, om ni inte följer mig, oj, som sagt på Twitch, så har ni då missat rätt mycket från att, eftersom jag streamar rätt mycket härifrån på servern. Så ja, jag gillar verkligen 1.12. Det är mycket saker de typ hade kunnat komma för väldigt länge sedan. Så vad det, ja. Ups. Och sen då här. Ja, det är ju inte så jäkla farligt mycket bra att lägga igen. Men det tar jag faktiskt då sen och lägger igen off-cam kanske. Det är mycket möjligt att det kommer bli off-cam. Då. Nej, så ska jag då. Det är fel. Vänta. Ja, då är det hitåt. Så. Här är det då jag har byggt lite på ön bara för att ja, klara sig. Och sen har jag då min son. Och sen när det var fel låda har jag mörkersenusbrygd och vatten. Eftersom det har gått åt rätt mycket när jag har satt glaset runt om. Men nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal, så ni får ha så bra slag. Hej då.